hejsan. Nu på lördag den 3 september så kommer jag att spela en countrylåt av Josh Turner som heter Your Man. Och som jag hörde dansbandet Holiday spela i en livesändning på internet. Ett väldigt bra framförande där Thomas som är keyboardist spelar dragspel. Har ni möjlighet så tycker jag att nästa gång det spelar i er närhet så åk dit och dansa till dem. Ni kommer inte att bli besvikna. Lördagen därpå så blir det en låt om någon som står och gråter i regnet och som har blå ögon. Förklaringen kommer nästa vecka. Ha det så gott, så ses vi på lördag.